Nu har det kommit en ny undersökning som visar att Socialdemokraternas ledare Magdalena Andersson åter tappar i förtroende hos svenska folket. Dick Eriksson, vad handlar det här om? Jo, det är DN som har släppt en Ipsos-mätning om partiledarnas förtroende i svenska folket. Och där har Magdalena Andersson nu i tre mätningar i rad tappat förtroende, en tiondel av sitt förtroende sedan i mars förra året. Så att det är en långsiktig trend där hon tappar i förtroende. Mm. Vad visar den här undersökningen mer? Jo, det som är intressant i övrigt är att Jimmie Åkesson har ju, så som Sverigedemokraternas ledare, varit kontroversiell tidigare och haft ganska dåliga siffror. Men han ligger ju nu väldigt stabilt på prispallen. Efter Magdalena Andersson så ligger Ulf Kristersson och sen kommer Jimmie Åkesson. Och sen är det ett stort hopp till övriga partiledare då. Och bland de som inte har förtroende, alltså de som är motståndare, då är det alltså hälften av partiledarna har fler som tycker illa om dem än vad Jimmie Åkesson har. Mm. Det är ganska intressant. Mm. Det gäller dels då Miljöpartiets Märta Stenevi och Per Bolund. Och det gäller också då Ebba Busch och Johan Persson. Mm. Har mer negativa siffror än vad Jimmie Åkesson har. Vad kan man dra för slutsatser av det här? Ja, att Jimmie Åkesson fortsätter att då växa in som en förtroendefull ledare i den svenska debatten. Och det är intressant att se liksom den här långa kurvan över många år. Medan då Magdalena Andersson fick ju en skjuts när hon blev vald och så kom det här kriget och så vidare. Så att hon fick väldigt goda siffror. Och hon har ju fortfarande goda siffror då. Men en anledning till det är att de socialdemokratiska väljarna är mer njugga mot andra partiers partiledare än vad de icke-socialistiska väljarna är mot Magdalena Andersson. Mm. Det har det visat sig i flera andra mätningar. Nu är inte den här, finns inte nedbruten på det sättet. Mm. Men det är en förklaring till att Magdalena Andersson ligger högt. Det är att sossarna pressar ner de andra. Mm. Sossarnas väljarna är ogina mot andra partier. Mm. Ja, precis. Vi har ju nämnt det flera gånger att hon ligger fortfarande högt. Men ja. Du säger också att hon tre gånger nu har minskat, ja, i de olika mätningarna. Precis, hon hade 56% då i mars 2022 och nu i september 2023 så får hon alltså 51% då. Så hon har tappat som sagt en tiondel. Vad tror du det kan bero på? Ja, jag tror att folk kanske börjar tröttna på den här sturska och självsäkra och attityden som, där hon inte liksom är villig att erkänna att man har gjort fel. Va? Alltså det är, rent allmänt är det ju en dålig egenskap hos en ledare att inte erkänna när man har gjort fel. Va? För att lär man sig inte av misstagen man har begått, då har man inte lärt sig någonting, utan då fortsätter man och inte ser det komma och så vidare. Va? Så att, jag tror att det börjar slå igenom nu att hon är rätt hård och kall och liksom inte riktigt förstår läget. Mm. Ja, vi får fortsätta följa utvecklingen helt enkelt. Tack Dick. Mm. Och tack för att ni tittar på Riks.